Då får jag följa med bakom och filma. Ja. Next shooter ray, down your gun. On the equity preload. Make ready! In the hole, Therese Björshaugen. Heels touching mark. Are you ready? Stand by! Ja, slut. If finished, unload and show clear. If finished, unload and show clear. If clear, hammer down. Open action, muscle up. Den hamnar ju på YouTube. 83. Ursäkta, sa du? 89-73. Jag tänkte, den här stationen den har så lång tid så det gör nog inget om det två. Du kan se hans ryckning så här. Vad fan håller han på med? Ja, med omladdningen och dessutom och sen det. Ja, det var... Ja. Jag tror det var rätt beslut i alla Jag fall. hade en no-shoot här borta. Hade jag? Ja, just det, lite för bra där. Fan vad Så synd. du alla tar. Det där var fan kul. Det var dagens bästa, Danne. Det kommer vi leva länge på. Ja, jag har aldrig sett. Det tror jag inte.